2012 års hedersbagge går ju naturligtvis till Hans Alfredsson. Jag vet inte vem jag ska rikta mitt tack till, utan jag riktar det till juryn som har visat sånt gott förstånd så de har valt mig. Men jag tänkte på att de har nog sett alla mina filmer, men jag vet en som jag inte tror de har sett. Det var så att min pappa, han skaffade en filmkamera redan på 30-talet, och där filmade han hos min sexårsdag bland annat och olika saker där. Och sen dog pappa när jag var 15, och sen ett par år efter det så hittade jag kameran och några filmrullar, och då skrev jag mitt första filmmanus, regisserade min första spelfilm och spelade huvudrollen givetvis, och den hette Det misslyckade frieriet. Jag ska i snabba drag berätta vad den handlar om. Jag kommer gående förklädd, något med konstiga glasögon, fram till dörren i det hus där vi bodde på Karl XIII Gustavsgatan 65 i Helsingborg, och ringde på dörren. Jag hade en blomsterkvast i handen också, det är viktigt. Så ringde jag på dörren, och då öppnade sig dörren av en betjänt, spelat av min gamle kompis Kim Mörling. Och jag räckte fram ett visitkort. Han bara slängde det. Då räckte jag fram ett större visitkort. Och då slängde han det också. Sen gick kameran upp i molnen en liten stund. Och sen gick det ner igen. Det var förresten min fru, nuvarande fru, som filmade det hela. Ja. Nå, i alla fall, vi klippte aldrig in, utan vi gjorde klippen i filmen. Ja, i alla fall då när kameran kom tillbaka igen till trappan, så var det alldeles fullt av sådana här visitkort. Och det största var så här stort. Det var det sista som jag lämnade, och det godtog Kim Mörling. Och då så fick jag gå in. Och då gick jag in genom huset, så kom jag till andra sidan där det stora franska fönstret ut i trädgården. Och jag höll blommorna bakom ryggen så här, och så såg jag min syster Kerstin, då och då kallad Chatta Bom Bom. Hon satt iklädd mammas sån här, vad heter det, japansk dress, vad heter det? Ja. Och satt och läste en bok och hade en stor hatt på sig. Jag smög fram till henne och smällde igen dörren bakom mig. Och då klipptes blommorna av givetvis, så att jag gick fram till henne och räckte några blomkvistar. Då pekade hon att jag skulle gå, men jag började kyssa hennes hand, och sen kröp jag in liksom i kimonon med huvudet. Sen sprang vi ner och filmade vågor nere i Öresund, såna hetsiga vågor. Och sen kom vi tillbaks igen, och då stack bara mina fötter ut ur kimonon där. Och då så skakade hon på armen, och då ramlade jag ut, och då skulle jag ta livet av mig och sprang fram till en flaggstång, och så knöt jag repet om halsen och hoppade från stolen, men repet var ju löst där uppe, så jag bara föll på marken. Då sprang jag in till toaletten, tog av mig skorna, hoppade i toaletten och började dra sig, om jag kunde dränka mig där, men det gick inte. Och då gick jag ut i köket, och då stod en liten elplatta. Då la jag huvudet på den och skrek liksom. Och så när jag tog bort den så var jag alldeles svart här, och det stod någonting på den. Och sen så, just när jag skulle, jag vet inte vad jag hade hittat på för tredje slut. Men då kom Lasse Olsson, min andra kompis, springande. Han var hennes
älskare nämligen, föreställde han. Och då började han jaga mig med ett paraply. Och så sprang vi runt huset några gånger. Och så hängde han näsduk på ett sånt där man ska hänga tvätt på. Och då ställde jag mig bakom näsduken. Och då såg han mig inte. Och då var filmen slut. Ja. Mycket bra. Ja. Jag ska nu avsluta mitt lilla anförande med att sjunga en liten sång. Det var så att under några år senare än det här hände så låg jag i Lund och läste, och det var Louis Armstrong där tillsammans med sitt band. Och han satt mitt emot mig och han sa bland annat att han gjorde reklam för något avmagringsmedel i TV. Och han sa så här: "You just take it and it says whoom like that." Det var det enda växlade med Louis Armstrong, men jag tyckte det var rätt intressant ändå. Sen så sa han att alla skulle gå hem och lägga sig för de skulle åka till Stockholm sen. Men alla gick inte och la sig mer än han själv och hans hustru, utan de andra stack med till Tomanders studenthem där jag bodde då. Och då var det jam session där, det var en hel del som bodde på hemmet där och andra som spelade och sådär. Och så gick jag och la mig. Men klockan 4:30 på morgonen så vaknade jag av en mörk man stod och slet mig i pyjamasen och skrek: "Where's my trombone, man? Where's my trombone?" Det var Trummy Young, han var trombonist. Och han hade glömt, han hade följt med en dam, inga namn. Men i alla fall, vi letade efter hans trombon, men då hade en kille sprungit ner med den till Grand Hotel. Och vi sprang dit allihopa i morgonrockar och vinkade till dem när de åkte iväg till Stockholm. Så var det med det, men något litet år efteråt, så kom det en film, High Society. Det började med hela gänget satt i en buss och spelade så där High Society. Jag vet inte om det kan, men i alla fall så gick det. Och sen så kom de fram till Bing Crosby, som var en rik man, som hälsade dem och sa till Louis så här: "Oh, where have you been, Satchmo?" "I've been to Europe and several places." Och så säger då Trummy Young: "And Sweden, what parties?" Och då var det när han stod och ryckte mig i pyjamas. Det var det, det gjorde jag den insatsen. Och sen så sjöng de där en låt som jag har lärt mig på engelska, som jag nu ber att få avsluta med. Och det var Grace Kelly och Bing Crosby som sjöng: "Suntan, windblown, honeymooners at last alone, feeling far above par, oh how happy we are, while I give to you and you give to me true love, so on and on it will always be, love forever true. For you and I have a guardian angel on high, with nothing to do but to give to me and to give to you love forever true."